Ja, hejsan, det här är Kurt Larsson i Älmhult. Jag har ju predikat en hel del och lagt upp här på Facebook på engelska. Men så har jag några som säger det att du ska prata svenska också. Ja, men det ska jag gärna göra. Det är så att jag har bott i Australien i 32 år och jag var frälst i Australien. Och jag fick de bibliska texterna och allt detta på engelska då. Och jag hade ju aldrig läst Bibeln på svenska innan. Så ni får ursäkta om det blir en stakning här och där, men annars så förstår ni mig, det är jag säker på. Så jag har ett budskap ifrån Kolosserna, kapitel 3 och vers 5 och framåt, några verser. Och Gud har talat till mig det här om lögn. Vad är egentligen lögn för någonting? Ja, det är klart ni vet, lögn, det är när man talar en osanning, när man säger någonting att ja, någonting helt galet, någonting helt osant då, till exempel. Och det är en lögn. I det mänskliga och i det naturliga så är det den typen av lögner som vi förstår då. Men när vi kommer in i det andliga, där vi har tagit emot Jesus Kristus och vi har blivit födda på nytt, så lever vi ett annat liv. Vi har den inre människan som är skapad, nyskapad. Och därför är vi i Kristus och om någon är i Kristus så är han nyskapad, så står det i Bibeln. Jag tror det är 2 Korinthierna 5:17. Och där är ju den sanningen då. Och då börjar vi förstå Bibeln på ett annat sätt. För att, ja, det var ju så den här, vad heter han, eunuckern, han som var i Jerusalem och åkte tillbaka till Etiopien. Evangelisten Filippus mötte han där i öknen och så att han åkte där på en häst och vagn. Och höll på och fundera och greja och så att han kunde inte riktigt förstå vad han läste. Han läste i boken Jesaja om någon och så sa han till så sa Filippus, förstår du vad du läser? Nej, jag gör inte det. Och så sa han, okej, kom upp här i vagnen och så ska du få berätta för mig vad det står. Och så är det så att med naturliga ögon så förstår vi bara det naturliga. Men när vi får andliga ögon genom vår pånyttfödelse och tar emot Jesus Kristus, så får vi andliga ögon. Vi kan se mer i anden, vi kan se vad anden säger. Jesus sa, hör vad anden säger till kyrkorna. Och vi kan alltså höra, vi får öron och höra med. Jesus säger också till de som inte tror att de har öron men de hör inte. De har ögon men de ser inte. Och det var så han menade, den andliga hörseln och andliga synen. Och när vi kommer in i det här nu som jag ska tala om nu just nu, Kolosserna kapitel 3, vers 5. Jag ska läsa några få verser där. Och till och med vers, ja det blir väl till och med vers 11. Så vi börjar med 5. Och där börjar så här, döda därför era begär som hör jorden till. Otukt, orenhet, lidelse, lusta och girigheten som är avgudadyrkan. Allt sådant nedkallar Guds vrede, även över olydnadens barn. Bland dem vandrade också ni en gång, då ni levde i dessa synder. Men nu skall också ni lägga bort allt detta. Vrede, häftighet, ondska. Låt inte smädelser och fräckheter komma över era läppar. Och sen vers 9, det är huvudversen för budskapet idag. Ljug inte på varandra. Ni har ju klätt av er den gamla människan med hennes gärningar. Och klätt i er den nya människan som förnyas till rätt kunskap. Och blir en avbild av sin skapare. Här är det inte längre frågan om grek eller jude, omskuren eller oomskuren, barbar eller skyt, slav eller fri, utan Kristus är allt och i alla. Här så räknas ju ner alla dessa olika köttets gärningar. Och det står en hel lista om denna här. Men när vi läser Galaterna 5 och 19 där, när det står om köttets gärningar, så står det liknande där och sen och allt annat likadant.
Så du kan lägga till allt annat som kommer ifrån den mänskliga naturen, som kommer ifrån det här krävandet som den gamla människan vill ha och ha som mat. Faktiskt. Och det är ju så att vi behöver ju mat, och innan vi blir frälsta så äter vi vanlig mat. Och vi kan också nöja oss med att läsa böcker, titta på TV, och sen kan vi göra väldigt omoraliska saker, och det kan vandra ut i många olika avenyer det där. Och våran lusta, det kan vara lusta till så väldigt mycket, det kan vara spellusta och det kan vara mycket annat lusta där också. Orenheter som typ av lusta då. Och det föder den gamla människan. Och det är lögnen. Vandrar man i det så vandrar man i lögnen. Jag säger, Kurt, säger du, varför säger du det nu då? Jo, om vi kommer nu till vers 9. Så är det den versen som innan så upplistas ju alla dessa gärningar, olika köttets gärningar. Så här står det, ljug inte på varandra. Ni har ju klätt av er den gamla människan med hennes gärningar och klätt i er den nya människan som förnyas till rätt kunskap och blir en avbild av sin skapare. Alltså, det är ju den gamla människan som ljuger. Och låter vi den gamla människan ta över så vandrar vi i lögnen. Vi ljuger. Vi ljuger alltså hela tiden tills vi växlar om till den nya människan. Paulus, han hade ju det här problemet i Romarna kapitel 7 där han säger att det som jag vill göra, det gör jag inte. Och det som jag inte vill, det gör jag. Det är alltså, vi har alltså en kamp mellan den gamla människan och den nya människan. Det kommer i och med att du är född på nytt och blir frälst och dina synder och sånt renade genom Jesu blod, har accepterat Jesus som frälsare och konung i ditt liv. Och du har alltså vänt dig bort från alla synder. Det är så viktigt att man gör bättring från det gamla livet. Och det kanske inte sker på en gång, men vi får ju arbeta ut vår frälsning, står det i Bibeln. Vi får jobba på det där. Det är alltså, vi jobbar inte på den frälsningen som är mellan dig och himlen. Den är klar. Jesus har dött på korset och det kan inte läggas till någonting mer till den. Det är helt färdigt. Men sen är det ju det att vi här på jorden måste finnas att vi kan övervinna de problemen som kommer när vi vandrar in i en situation där det råder mycket, ja, vad ska jag säga, kätterier, alltså stridigheter, avundsjuka och allt sånt här, köttets gärningar som vi frestas med var och varannan dag alltså. Det är ju så att då ska vi finna att hålla vår frid helt enkelt, så att vi kan övervinna detta då. Och alltså, det är den gamla människan som vi har med oss, som vi drar med oss. Och vi får alltså då inte ge den mat, för att djävulen han frestar oss, men det står att han frestar oss alltid efter köttets gärning. Han vill väcka upp den gamla människan. Han vill inte att den nya människan ska leva och fortsätta leva. Han vill döda den nya människan. Jesus säger att djävulen han kommer att stjäla, döda och förstöra. Och det är precis vad han gör. Och vi ska inte låta han göra detta. För är det så vi luras av honom och faller in i köttets gärningar, ja, då måste vi sluta, för att det är lögnen att komma in där. Då vandrar vi i lögn. Och utan att kanske nödvändigtvis säga en lögn som vi menar i den naturliga. Men lögn är att ropa ut, glåpord, svära och hejda och ha, göra allt sånt här annat. Det är att leva i en lögn. Och det här är som jag känner att Gud poängterar, vill att jag ska poängtera nu, lögnen. För då förstår man att aha, det är lögn. Jag ska inte leva på detta, i detta. För att när jag öppnar upp, alltså det är min mun. Det står här att du ska inte längd bort alla detta. Låt inte smädelser och fräckheter komma över edra läppar. Det är alltså här det är problemet.
Det är det stora problemet när vi får fräckheter över våra läppar eller allt annat sånt här av köttets gärningar. Vi börjar ropa ut och eller lusta med vårt hjärta eller sådär då. I Romarna 10:9 står det att om du ska bekänna Jesus Kristus som Herre och tro i ditt hjärta att Gud har rest honom från döda, då ska du bli frälst. Det står att om du ska bekänna med dina läppar, där har du det. Det är detta att man bekänner med sina läppar att Jesus Kristus är Herre och du kommer in och du blir frälst. Du blir frälst då. Och därför är det tvärtom, om man vänder på det här i det onda livet, i den gamla människan. Satan vill att du ska bekänna, att du ska komma över dina läppar. Backbiting på engelska, att du skickar tillbaka en pil och någon säger någonting till dig och någonting kanske som du har gjort som inte är rätt. Och sen säger du förstår det att du har inte gjort någonting rätt. Och då vill du skjuta en pil tillbaka och säga, du är inte bättre än du. Det där är köttets gärningar också. Det är sånt som kommer över våra läppar. Så läppar eller också i den här världen nu som vi lever med Facebook och Messenger och WhatsApp och alla de här elektroniska online och sociala medier och Twitter och allt detta här då. Så skriver ju folk lycka så att du utan att säga någonting så kan du också skriva någonting giftigt tillbaka och smädande. Och det är lika stora problem detta. För att det kommer ifrån ditt hjärta. Ifrån ditt hjärta kommer alla livets förhållanden, alltså står i ordspråksboken. Nu hakar jag mig lite grann där för att det är engelskan som jag kommer ihåg där. All issues of life kommer ifrån hjärtat, alltså allt som är här i livet kommer ifrån vårt hjärta, så vi ska vaka över vårt hjärta så det inte kommer något annat in i det där hjärtat. Och vi håller oss rena genom att ha en god bekännelse. En god bekännelse för församlingen, en god bekännelse framför Gud. Och är det så att vi glappar så här, alltså vi ljuger en dag och ena minuten, sen är det något annat. Men det är så enkelt, vi är i nåden, vi har fått ny nåd varje morgon. Och vi kan komma till Jesus Kristus och bekänna, det är så lätt. Vi är svaga, Jesus vet det, Gud vet det, därför ger han oss ny nåd varje morgon. Varje morgon. Så du kan bli ren i blodet varje morgon. Och inte bara varje morgon. När vi vandrar med honom så vet vi att Jesu blod renar oss från alla synder och all orättfärdighet. Och det är ju så att vi vandrar. Vi sitter inte stilla i ett hörn. Utan vi måste ju fungera ut i livet och både resa och flytta oss bland vänner och bekanta och fiender och allt sånt här då. Och att hålla våran frid. Det är ju att försöka, det står i Bibeln, att vi ska jobba på vår frälsning. Det är den här frälsningen av själen då. Och här är det ju lätt att man samlar upp mycket tankar som kommer i våran själ. Det står i andra Korinthierna 10, 3, 4, 5 att striden här i världen är inte av köttslig strid. Utan det är en andlig strid och vi lär oss att kasta ner alla tankebyggnader som kommer upp och bringa dem under Kristi lydnad. Ungefär så där står det i den svenska Bibeln. Så det är alltså ett arbetande ut vår frälsning. Och det är ju så samma som när Israels barn kom in i Egypten. Så var det ju jättar där som de skulle besegra. De jättarna hade namn som är väldigt symboliska. Nu kan jag bara nämna några få, för jag har inte liksom listan framför mig här. Men det var ju amoriter. Det betyder att tala emot någon. Svara emot. Det är en andemakt. Det var ett folkslag alltså. Men det är i Nya Testamentet och när man studerar vad det här amoriter, vad det kommer ifrån det här namnet och folkgruppen, så var det att tala emot. Vi har till exempel Girgashiterna som byggde sina hus på lerig mark och det kanade. Det är alltså bakåtkanande, backsliding Christian, bakåtkanade kristna som halkar tillbaka i det gamla livet igen. Du har
hittiterna som är fruktan. Fruktar mycket. Och fruktan är perfekt i att vi eller besegras i och med att vi älskar. Vi älskar Jesus och vi litar på Jesus. Och fullständig kärlek kastar ut fruktan. Guds kärlek kastar ut fruktan i våra liv. Och det är alltså, och många andra av de här jättarna med olika namn då, kananiterna och så vidare och många andra där. Det är alltså, symboliserar de jättar som vill invadera våra liv. Vi kanske redan kommer utifrån några av de här jättarna. Vi kanske har varit en bakåtåkande kristen, eller vi kanske har varit bundna av fruktan eller någonting annat där. Och, eller nedtryckt i affärslivet och i ekonomiskt nedtryckt, det är kananiterna. Och det är meningen då att genom Jesus Kristus och den seger som han har vunnit på Golgata och den kraft som du har fått genom att ta emot Jesus, så övervinner du dem genom lammets blod, genom lammets blod och din bekännelse, så överkommer du, övervinner alltså djävulen, står det i Uppenbarelseboken 12:11. Och då kan vi börja vandra i sanningen. Jesus säger ju att han är vägen, sanningen och livet. Så sanningen, det är att verkligen inte läsa Guds ord, utan att göra vad Guds ord säger. Vi läser ju, visst, Bibeln är sann och Guds ord är sant och vi kan läsa den sanningen. Men om det stannar vid det, att jag bara läser och jag blir som en stor bubbla, men inte börjar göra det, så jag förnekar mig själv, står det i Jakob då. Om jag inte gör vad Guds ord säger. Det är viktigt att man har gärningarna som följer med. När jag har läst någonting då, att jag börjar praktisera det. Ja, så har jag aldrig varit heller mycket. Utan jag har nog läst många gånger innan jag har fattat vad det betyder. Men det är så att vi får meditera, vi får läsa och vi får lyssna på vad Gud säger. Han ger oss ju inte allting på en gång, och tacka Gud för det. Att det finns mycket mer i mitt liv som jag måste jobba med. Jag bara nu talar om det området där jag har fått tagit emot lite av Jesus och börja vandra i den riktningen och med honom. Och då så börjar jag ju en vandring i sanning. Och det talas om en vandring, och det är ju det att jag fungerar ju från morgon till kväll och till morgon nästa dag, liksom att jag håller mig med hans nåd och jag vandrar i, och ibland säger jag förlåt, det här skulle jag inte ha sagt. Ja, men då har du vandrat i andning, för att kung David, han var en man efter Guds hjärta och han gjorde så många misstag. Så det ska du inte fokusera så mycket på, men bekänn om du kommer ihåg, om den heliga ande påminner dig om någonting sådant som du har gjort då. Så bekänn dig med en gång framför Jesus och gör bättre ifrån det och fortsätt. Och då är det alltså en vandring, det står inte still då en dag, flera dagar, månader, år och grämer dig över en sak eller kan inte förlåta grannen för att han kastar sopor utanför din dörr eller nå, ja, du vet, någonting sånt där då. Eller bankar och renoverar lägenheten men till sent på timmarna och du kan inte förlåta honom, kanske tar åratal. Men bekänn detta och börja sen att prisa Gud. Och prisa Gud. För i våra liv så tillåter Herren mycket för att se hur vi ska förte oss. Ska vi börja vandra med honom i ande och sanning nu? Eller ska vi gå tillbaka till köttets lusta igen och svära och ha sig och vad det nu är då? Eller ska vi fortsätta vandra med Gud? Men så det är alltså viktigt att man korrigerar sig själv hela tiden. Så att när man märker och blir under en slags överbevisning av den heliga ande, för han överbevisar om rättfärdig och dom och synd. Så när man känner sig överbevisad av den heliga ande, att man gör upp då med Gud, förlåt mig Jesus. Och jag bekänner detta och jag ber att du renar mig i dyrbara blod, i Jesu namn, amen. Och när du har sagt amen, då Jesus har gjort det, han har gjort det, han är med dig. Han vet precis där vad du ska säga redan innan du har sagt det. Men det är viktigt
att man hör sig själv säga detta och bekänner sin syn framför Herren och börjar vandra i sanning. Det här var mitt budskap idag, och nu ska jag hälsa er bara hjärtligt välkomna till nästa gång, så vi tar någonting annat på svenska som Gud ger mig. Tack ska ni ha, och Gud välsigne er. Amen.